Alltså, jag har så lejdon. Alltså, ger vi det enda som inte har något sommararbete? Och ger vi det enda som inte har något ger? Jag tycker att det är ganska chill, jag. Wow! Sko, vilken snygg frisör! Alltså, varför har inte jag en torde frisör? Jag skulle så vilja byta stil. Jag tycker du har cool stil. Hallå! Om jag skulle veta vilken stil jag vill ha, finns ju tusen till varje jobb. Men, ska det vara typ en gammal stil? Typ som raggare, det tycker jag är ganska coolt. Nina, du som är gammal. Gammal? No, gamlarna nås. Vad hade man nu riktigt för klädstil förr i tiden? Ja, har du? Jag tror jag minns väl bäst av 80-talet, ja. Och då var jag tofft i en svart läderjack. Eller så ska man ha en jeansjack med tygmärken och torsa knappar med hårdrocksbanden ska man ha. Ska man ha riktigt sneva jeansbyxor. Och svarta Nokia-gummistövlar med nevigt i skaft, det var tofft. Jo, och så kunde man lägga upp och skriva upp med svart dusch och AC/DC eller någon annan hårdrocksband och stövelskaft. Ja. Men det är så svårt att förklara denna, för det var så mycket annat än bara kläden. Det var musiken, det var festen. Ja, ni skulle verkligen ha behövt fått uppleva det själv för att förstå hur det var. Fick du en snap? Snap? Jo, vad är det här? Är ju samma. Kom, vi får oss gå. Det borde ju vara. Se där. Vad är det där? Det här är ganska sus. Borde vi gå härifrån? Nej, jag går härifrån. Nej, vid! Om vi bara skuddar in. Lydes. Alma! Alma! Vad gör du? Är du tågat? Tänker du att röra vid oss? Var är vi? Tåget! Varför ser allihop ut som Leif och Billy? Det stod 1965 på dörren. Hej, skulle du kunna säga vad vårt är nu? De kan inte se oss. Vi är osynliga. Yes, hur tufft är det? Hör du, var ska vi ge nu? Kanske vi ska gå och titta på bilen. Jag ska ta bild av dem. Nej! Om vi får vara osynlig och hitta 1965 så inte börjar vi nu gå och skåda på bilar. Min telefon är svart. Mano? Vad ska vi göra nu då? Vi får ju bara ett år sedan. Oj, Jesus, jag är så nervös. Hör du, det är första gången du ska få dans. Man ska vara lite nervös då. Så man står bara på rad och ber på att vara uppe i dig. Ja, just så, Leis. Men tänk så bjuder inte några upp med. Men ta gott och ber till damerna. Så vi får tre gånger på oss på hela kvällen till bjuda upp en pojk. Tre gånger på hela kvällen? Ja, kom nu! Men ser jag bra ut då? Jag ser med klänningen min själv. Ja, men här har vi all gjort. Nu går jag in. Hör du,
kan ju en dejna fin. Åh, vad det är vackert. Tycker du? Ja, kom nu! Return to sender, address unknown, no such number, no such zone. Alltså, vad håller du med? Det står ju bra. Jag ska inte våga bjuda ut någon. Alltså, kom nu. Vi får det backa ton. Jag tycker synd om hon. Jag har nog varit många gånger till foggen utan att ha blivit uppbjuden. Alltså, kvart har vi kommit? Till ett garage? Ja, nu säger jag väl. Rör inget. Det går ju inte. Tagga lugnt nu. Det ska vara bra till spel lite. Lös upp låten och uppnytt nu. Spol tillbaka. Men alltså, varför köper du Nirvana på kassett och inte på CD? Jag köper allting på CD. Ja, nu, kanske jag vill ha den på kassett. Ja, så jag kan lösa upp i bilen. Ja. Men hörni, tänk hur donat det ska vara att få spela upp tomatrock i sommar. Jo. Hörni, all den här band till Link Eld så är vad som två väg. Ska vi vara med? Absolut. Yes. Jo, mamma sa ni fick komma in och dräck saften och getna bulla. Ja, om ni vill. Jo, har du klyft sönder en av mina flanellskjortor? Du ska lätt flanellskjortor min vara. Jag är snart utan själv. Ja, jag lovar. Hörru pappa, vi tänkte vara med i en barntävling i Vasa. Jaha. Ja, så vi ska verkligen vilja vara med. Jaha, nå, hur har ni tänkt taget hit då? Kanske du, eller mamma kanske också. Mamma? Hon kan nu köra i Vasa. När jag lagar in och dräck saften och gärna bullen. Ja. Jesus. Oh shit. Vad gör vi på ett tag? Nej, det var hitcharna högt dit. Nej, vi kör lägre än simhallen. Häftigast var ju något vi klättrade upp i för ett år sedan. Ja, det var nice. Lägg upp nå hos, Avicii. Waiting for love. The stars is Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be going to church on Sunday. I'll be waiting for love. Waiting for love to come around. Ah, tänk om man skulle hitta en lite love på faggen om lördagen. You wish. Nå, du är väl lös och ledig du nu? Eh? Shut up, fuckboy. Jag tar powerbanken i fåret. Kom ner och hämta den. Ja, bra att dra kommer med en powerbank. Ska vi gå ner? Ja, och vad ska vi ge baket då? Kanske vi kan få till krossen och grilla eller nå. Jag borde vara lite ångrat. Ja, jag ska inte få nå. Det verkar nog vara roligt att klättra upp till Ocean. Det verkar nog vara det. Vad gör du?
telefonen funkar nu. Jag ska ta en bild. Men nej! Du får inte ta dem hit för nu. Hit är vår hemlighet.